och säga är jag världens nummer 21. Jag flörtar med så många tjejer som jag någonsin kan. Och även om de ej flörtar tillbaks, och det gör de ju inte, nej, så får jag lust att springa fram och ropa hejsan, svejsan, nej. Jag måste heja, jag måste heja, jag måste heja mig. Jag ser en tjusig tjej. Jag måste heja, heja mig. Och inte springa fram och ropa hej. Inte springa fram och ropa, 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 inte springa fram och ropa.